Idag ska vi prata om addition. Och när man räknar addition i uppställning, då börjar man alltid från höger och går åt vänster. Och ja, om vi kollar då här på första stapeln, då är det 9 adderat med 9. Och det blir då 18. Eftersom att det är 1 tiotal och 8 ental är 18, så blir det att man sätter tiotalet ovanför andra stapeln här. Så. Och entalen sätter man nedanför första så. 18 där, 1 och 8. Och så sen då om vi hoppar över till andra stapeln, då blir det då 1 adderat med 6 och det blir 7. Adderat med 2. 7 adderat med 2, det blir 9. Och då skriver man 9 där. Och nu, eftersom att det inte fanns med något tiotal, då sätter man ingenting här uppe. Utan då, om man kollar här på sista stapeln, då är det ju bara 3 adderat med ingenting här. Alltså 0. Och då blir det ju bara 3. Så där har ni svaret här under. Och så räknar man uppställning på addition.